Jag startade 96 och då var det mest plåtslageri, alltså vi inriktade oss på plåtslageri. Och sen har vi gått över mer och mer då till ventilation. Sista 5-6 åren har det nästan bara varit ventilation. Ungefär 90, 85-90% ventilation. Vi jobbar ju mot byggare, alltså byggfirmer, stat, kommuner, industrin. Vi har även serviceavtal med ganska många kunder. Vi har det stora företagets bredd och kunskap och det lilla företagets snabbhet och smidighet och effektivitet. Vi har jävligt duktigt folk. Alltså, det är ju många duktiga. Alla medarbetare är ju superduktiga och drar sitt strå till stacken.